Klart. Ett. Två. Kör. Då är det väg då. V5-ans andra avdelning. V4 avslutningen. Galopp för 5 Partisan Face. Nummer 3 Spirit Laser i ledningen med 4 Missing the Blues på utsidan. 4 Missing the Blues har i grepp i andra spår invändigt. Försvarar sig nummer 3 Spirit Laser. Snabbt framme som 3 är favoriten 10 Stricker. Total 4 Missing the Blues över från 3 Spirit Laser. Framåt först i andra spår 10 Stricker. Jag som fjärde häst nummer 12 Min Finish. Som finns 3 invändigt. 500 meter på 17,6. Då tar 10 Stricker över ledningen från 4 Missing the Blues. Tredje invändigt 3 Spirit Laser. Fjärde invändigt 12 Min Finish. Först i andra spår en bit ner 2 Robins Kompis. Andra utvändigt 11 King Bonson. I tredje utvändigt återkommer nummer 5 Partisan Face. Fjärde utvändigt har 9 Pille Wallas Krabat. På innerspår som 5 följer 1 On Good Terms. Sjätte invändigt 8 Melvin Zeta. Sjunde invändigt nummer 6 Boogeyman och sist på innerspår nummer 7 Centro. 10 Stricker upp till 1000 meter passerar varvet på kilometertiden 17,9. Har drygt 1500 meter kvar till mål, följs rygg av nummer 4 Missing the Blues. I tredje invändigt har vi 3 Spirit Laser, först i andra spår en bit ner 2 Robins Kompis. Fjärde invändigt 12 Min Finish, 2 utvändigt i kön 11 King Bonson. Då attackerar nummer 5 Partisan Face i tredje spår från tredje utvändigt. Samtidigt som 10 Stricker strax kommer för 1500 meter. Följs rygg av nummer 4 Missing the Blues, fortsatt i tredje spår 5 Partisan Face 1500 meter på kilometertiden 17,2. Då landar 5 Partisan Face först i andra spår inför slutrundan. I tredje utvändigt 11 King Bonson, fjärde utvändigt 9 Pillevallas Krabat, femte utvändigt 7 Centro. 900 meter kvar, lite mindre än så. 10 Stricker i ledningen, i rygg på ledaren 4 Missing the Blues, först i andra spår 5 Partisan Face. Tredje invändigt 3 Spirit Laser. Fram i andra utvändigt nu nummer 12 Min Finish, fjärde invändigt 1 On Good Terms. Från kön provar 9 Pillevallas Krabat. 2000 meter på kilometertiden 16,2 på ledande 10 Stricker. Då galopperar nummer 5 Partisan Face först i andra spår. I rygg på ledaren följer 4 Missing the Blues 12 Min Finish är på väg framåt först i andra spår. Nu har bakom sig andra utvändigt nummer 1 On Good Terms. Men det är 10 Stricker som leder med knappa längden när vi har 300 meter kvar. Har nummer 12 Min Finish utvändigt där bakom 4 Missing the Blues. Det är lucka till de övriga. De är inne för upplopp i V5-2 med 10 Stricker favoriten i ledningen 4 Missing the Blues ner på open stretch. Här kommer 12 Min Finish i andra spår. 10 Stricker, 4 Missing the Blues, 12 Min Finish. De är jämsides den sista biten och det är stenhårt. Diskvalificerad nummer 5, Partisan Face. Thank you.
Resultat lopp 6 V52 V44. Här segrade nummer 10 Stricker Peter Untersteiner. Tvåa blev nummer 12 Min Finish Dan Widegren och trea nummer 4 Missing the Blues Kim Eriksson. Ordningsföljd 10 12 4. Segrande Stricker är uppfödd av TM Trav Invest Handelsbolag Årgäng, ägd av Stall Racing Lack Handelsbolag i Helsingborg. Tränad och körd av Halmstads Peter Untersteiner som vi gratulerar till andra segern här på Åby ikväll. Och hälsar välkommen fram till vinnarcirkeln och prisutdelningen tillsammans med ägarna. Varsågoda. Hallå! Grattis! Tack så mycket! Hur mår du? Hur mår ni? Jättebra! Det ser lugna ut. Ja. Har du varit här förut? Absolut. Kommer du inte ihåg det? Var Gucci vann i... Gucci? Gucci de Gator, var andra. Har ni två stycken? Två stjärnor. Och bägge vinner på Åby. Ja. Det är en bra bana. Det är en bra bana. Mm. Kände ni att de vann då? För det var ett målfoto du? Vi gjorde inte det. Men vi vill gärna hälsa till skötaren Josefin Gustafsson som är på semester. Tackar henne. På Cypern? Ja, jag tror det. Hon river taket på Aja Napa nu. Ja. Jo, men en hälsning. Hon är jätteduktig med våra hästar. Det var därför det blev hårt idag. Hon var inte hemma, men så är det. Fint sagt. Ja. Det blev hårt idag för Josefin är på semester, så ägaren. Ja, han är lite besvärlig hästen också. Men de har rätt ut det bra, de andra. Kände du att du vann? Ja, jag trodde jag var trea. Oj! Ja, jag tyckte båda hann förbi mig på varsin sida, men var tur jag hade fel. Ruggigt fel hade du också. Ja, precis. Det är ju rätt så vanligt. Ta oss igenom loppet. Jo, vi fick en pangstart och kunde överta. Det var ju överraskande. Sen höll han sig relativt lugn i ledningen. Det är hans akilleshäl. Ja, han är lite överambitiös och jag brukar ju inte ladda från start med han, men nu var det så lockande läge när han tog de första stegen så bra. Så sen var han relativt ensam i ledningen och det var bra att han höll sig relativt lugn. Har han varit för pigg genom sin karriär och därför tjänat för lite pengar? Kanske både i tävling och träning? Ja, han är lite överambitiös, det är han, och det är ju inte bra när hästarna är. Hur handskas med en sån? För man vill ju ändå att de ska vara pigga och glada hästarna. Jo, men han har en bra skötare och vi jobbar på psyket mycket och bara dämpar. Och så har det blivit rätt så bra resultat ändå. Har du någon framtida matchning på gång framåt hösten? Ja, det bestämmer ägarna. De är bra på matcherna. Vaggeryd? Ja, de gillar Vaggeryd. Det vill du också? Ja, absolut. Grattis Rätta. Tack. Andra seger för idag, Peter Untersteiner, han vinner med Stricker. Här kommer segreflering, lopp 6, V52, V44, nummer 10, Stricker, tränad och körd av Peter Untersteiner.